Let's go and spend some cash, because it's gonna make us happy. So let's have some fun and last. Let's head for Las Vegas, where the lights are bright. Ooh, girl, let's head for Las Vegas, where the lights are bright. Baby, we can have some fun and it can last all night. Now, come on. Let's We'll visit an engineering marvel that really is your damn business. Hoover Dam, today on Engineering Works. You'll find Hoover Dam on the Colorado River on the border between Nevada and Arizona. When it was completed in 1935, it was the biggest dam in the world, and it changed the American West forever. Without the water and hydroelectric power it provides Los Angeles, San Diego, and Phoenix, the western end of the Sun Belt might have stopped in Dallas. Without it, Las Vegas would still be a dusty little town in the desert. Building Hoover Dam was such a big project that it took 6 construction companies to pull it off. More than 200 engineers and 7,000 workers started on it in 1931. The first step was to move the Colorado River out of Black Canyon. Then they used 4 tons of dynamite to blast foundations and tunnels into the canyon walls. They started pouring concrete in 1933. When they were done 2 years later, the dam stood more than 700 feet above the bedrock. They used enough concrete to pave a 2-lane highway from San Francisco to New York City. The reservoir behind the dam, Lake Mead, is a national recreational area that extends more than 100 miles upstream toward the Grand Canyon. Everyone except this guy. Okay. Nice guy. Powder Monkey Pilsner. Det var sprängarnas favoritöl. Hell's Hole. För de byggjobbare som levde i Williamsville. Okej, hur smakar den då? Nicknamed Hell's Hole. Får vi höra den smaka? Då går vi i mitten av det. Fruktig. Läskande. Så bara... Ja, det sitter så här och bara... Ge mig en drink. Ge mig en drink. Känn. Någon frukt. Ja, det så... Ja, Börja inte om. Börja. Jo, men jag måste... Det är ju... Raspberry, vad fan är det då? Det är ju fan vidrigt. 4. Nej, fastnat. 4 är en IPA. Den här skulle man kunna få på i lång. Vad heter den? Den var lite bitter. Den här är väldigt fräsch. Nu är det 5. Den heter Ragtown Red. Den har en viss rödaktig ton. Den kallas också för Williamsville. Den är rostad med 2 olika sorters malt och kombinerad med, ja, det är svart malt och ja, någonting som ger en röd färg. Men nu ska vi smaka. Inte så smakrik. Alltså det heter Six Sugar, det är inte runt. Smaka järn. Ja, glas av järn. Vi tar sig. Okej. Ja, för fan. Nu ska vi provsmaka ölen som är namngiven efter Canyon där dammen är byggd. Okej. Rich Dark Beer. Blandning av maltsorter. 4 till och med. Mycket bra. Mycket bra. Personlig favorit.